Ja, hej, det är Carina. Så här ser jag ut när jag har fått en röd smäll här på hakan och en röd smäll i pannan. Och så här ser jag ut här på tummen när jag har fått ett sår där. Jag satt idag och ritade en teckning, träd och garage här på vintern i på Solsunda HVB-hem när jag tillfälligt besökt då. Och sen på kvällen då så satt jag och målade den här teckningen. Och det var ju samma då Magnus som slogs då. För att han igår frågade: då kan du bli min tjej. Nej, jag har en man, sa jag då. Och då sa Karl här på hemmet så här: du tror visst att hon är någon jävla hora. Hon håller på sin man. Hon är en riktig tjej. Och Karl är ju väldigt snäll här överhuvudtaget då. Vill vara vän med alla människor. Han är en jättetrevlig gammal man. Men den här Magnus är ju inte riktigt klok. Och det konstiga var att jag hade varit med på ett möte där han hade sagt så här som ordspråk, dagens ordspråk: man ska aldrig lägga band på en kvinna. Eller hand, va? Och så gör han på det där sättet. Så jag ringde polisen och de skulle dokumentera med ett vittne som kom där i början då, när han målade första teckningen, och då dokumentera skadorna här. Nej, jag tycker alltså att han ska ju avhysas ifrån HVB-hemmet då. De får be om en handräckning. Kör jag honom till psyket. Ger han en lugnande spruta så han får lugna ner sig lite ett tag. Jag kan inte hålla på mot folk.